Nästa talare är en tjusig donda som har mycket på G. Hon ska berätta om ett av sina projekt. Rebecca Haak, sångerska. Är vi redo att köra? Stor applåd för Rebecca Haak. Tack så hemskt mycket. Jag ska prata om Focus La Femme som är mitt projekt som jag startade 2012. Det har funnits med mig länge, men 2012 blev det verklighet och det var då jag startade. Focus La Femme handlar om att främja kvinnliga aktörer i musikbranschen. Och Focus La Femme har tre stycken huvudrubriker kan vi säga som innehåller evenemang, möten och do it yourself. Och under de här tre stycken huvudrubrikerna så finns det jättemånga underrubriker som vi jobbar med inom Focus La Femme. Och den första punkten är då evenemang. Och evenemang är att vi kommer arrangera konserter och spelningar, men även arrangera inspirationstillfällen där alla får möjlighet att träffas och inspireras av andra, till exempel coachning, eller man kanske vill ha lite mer tips på hur man gör marknadsföring eller liknande saker. Och premiären av Focus La Femme gick av stapeln den 13 april 2012. Och då var vi fyra kvinnliga akter som spelade under kvällen. Och det speciella för kvällen var att vi skulle spela nyskrivet material. Så det var den pushen som vi fick. Och det var väldigt uppskattat. Och det var gratis. Och så såg det ut så här ungefär. Men hur många kvinnliga aktörer känner ni till? För när jag ställde mig den frågan så upptäckte jag att både jag och många andra känner faktiskt inte till så jättemånga här i närområdet. Men vi känner däremot till väldigt mycket killar. Och det betyder inte att de var bättre än de vi kände till. Men ja, jag ska försöka fixa en lista som vi ska få ihop så vi vet lite bättre. Men jag har blivit så här, en liten fråga till mig själv är att jag själv vill inte bli frågad bara för att jag är brud eller bara för att jag har tuttar. Så jag vill bli frågad och vara med på tillställningar sånt bara för att jag är grym eller att jag är duktig på det jag gör. Och jag tycker det är viktigt att vi ska jobba tillsammans på att ändra den här synen att tjejer kanske inte är lika duktiga på gitarr som killar, utan vi försöker få det att bli bättre på det sättet. Men hallå, är Focus La Femme bara för tjejer? Som jag sa, nej, absolut inte. Det är till för att vi både tjejer och killar ska hjälpas åt och pusha på att tjejer ska komma fram. För det är en underrepresenterad grupp just nu som faktiskt behövs lite hjälp på traven. Så vi får hjälpas åt. Andra punkten, möten, som är en av de viktiga punkterna i Focus La Femme. Och det handlar om att inspireras, att vi träffas, vi nätverkar och vi är delaktiga i varandras skapande. Och vi försöker våga visa oss för varandra. Och detta kommer vi absolut att använda oss av. Att inspirera varandra när vi gör våra coachningstillfällen. Bland annat låtskrivning. Eller de spelningar som vi kommer att göra. Vi kommer kunna kommunicera med varandra. Och så kan vi lära oss av varandra som sagt. Men när jag gick på gymnasiet så upptäckte jag att det fanns lite oskrivna regler mellan tjejer och killar. Jag gick i estetmusik och där var det väldigt tydligt att killarna tog instrumenten och tjejerna ställde sig längre bak och sjöng lite kör. De tog det som blev över typ. Och det är sjukt tråkigt att man ska hämma sig själv och inte kan våga visa att man kanske inte kan spela asbra gitarrsolon. Jag däremot har gjort rätt mycket och vi ska inte prata om mig så mycket, men jag har gjort en hel del och det är inte bara inom musik utan det är en massa olika delar och så. Men jag har i alla fall slängt mig ut och ibland så har jag insett att det där behöver jag öva på mer. Och det är viktigt att man inser sina svagheter så man kan lära sig av dem också. Men under åren som jag då har hållit på med de här grejerna så har jag stött på tjejer som utsiktar sig sjukt mycket. Alltså. Och det är det de tar till som försvarsmekanism antagligen. Och jag tycker det är tråkigt att man hämmar sig på det sättet faktiskt. Man måste våga ta lite mer plats, precis som killar gör. Jag tror att det har med jantelagen att göra att vi vågar inte riktigt ta den platsen som vi ska. För de tio oskrivna reglerna som finns är ju första är att du ska inte tro att du är något. Varför fan ska jag inte tro att jag är något? Jag är ju något.
Och det måste vara okej att tro att man är någonting. Det måste vara okej att tycka att man är duktig. Jag till exempel är bra på att sjunga. Jag har jäkligt bra känsla för melodier. Jag skriver bra musik. Sen är jag sjukt driven och engagerad i det jag gör. Och jag tycker det är viktigt att alla vågar säga det de tycker att de är bra på. Men sen handlar det inte om att vi ska skryta och jag är bättre än dig. Det är inte sånt det snackas om. Do it yourself är den tredje punkten som är viktig inom Fokusera 5. Och det är en strategi, jag vet inte om ni känner till den. Men för mig, Fokusera 5 så handlar det om att ha översikt över helheten. Så att man kan förstå de olika delarna som man behöver göra. Och det är förstås inte bara att det är så här att... Nu ska vi se. Där. Precis. Café Mick i Vänersborg, ett ungdomscafé. Jag var med och startade 2000. Och det här caféet, där hade vi en vision. Och vi ville att vi skulle främja ungdomarna i stan så att musicerandet blev ännu bättre. Och vi hade en vision och vi byggde på den och det finns fortfarande kvar idag, Café Mick. Även om kommunen försökte ta tillbaka 200 000 som de försökte. Men de lyckades inte. För vi var grymt drivna. Och sen samarbeten. Jag har samarbetat med mycket olika personer inom branschen och sådär. Och jag tycker det är sjukt roligt att samarbeta med andra. Och jag tycker att alla ska ta vara på det. Att vi samarbetar och inspireras av varandra för att lära oss mer. Och det är viktigt för Fokusera 5. Så därför samarbetar vi med några. Detta är tre stycken av dem vi samarbetat med. Och kommer fortsätta samarbeta med. Men är det någon här inne som fortfarande kanske känner att åh vad kul det skulle vara att samarbeta med Fokusera 5. För att främja kvinnliga aktörer. Så hugg tag i mig. För det vore sjukt kul att samarbeta med ännu mer. För vi gör ju olika arrangemang som sagt. Nästa event. Det är precis nu på gång och planeras och det kommer att vara en spelning i Blackboxen här i svarta rummet på N3 i samverkan med N3. Och det kommer att vara fyra kvinnliga aktörer och det kommer att vara eget material. Vi kommer att lära känna artisterna under kvällen, olika genrer, olika storlekar på banden och så vidare. Jag hoppas att ni har förstått lite av vad jag har sagt. Jag pratar snabbt och jag pratar mycket. Och det är svårt när det är 20 sekunder på varje bild. Men jag hoppas att ni förstått lite. Fokusera 5, alltså främjar kvinnliga aktörer i musikbranschen. Men det är både för killar och tjejer. Så vi måste hjälpas åt och inspirera varandra. Tack så mycket.